Hallå där! Ibland så gjorde vi Trafikmagasinet special där vi lyfte fram ett ämne som vi tyckte var aktuellt. Det här vi ska titta på nu, ja, det är ett avsnitt från 1988 och det handlar om trafikvett, eller snarare brist på trafikvett. Och när jag tittar på det här så undrar jag, har det verkligen gått 35 år? Mycket av det här skulle kunna vara filmat ute på gator och vägar idag. För vad tycker du? Nu kör vi! Är det djungelns lag som har tagit över ut i trafiken? Är det ett allmänt kaos och en moralisk förslappning? Ja, det anser i varje fall allt fler tittare som har hört av sig till Trafikmagasinet. Och visst bryter vi mot regler nu i en större omfattning än tidigare. Till exempel, hur är det med rödljuskörningar, vansinniga omkörningar och brott mot stopplikter? Ja, det här bryter vi mot. Fullt medvetna om polisens begränsade resurser så tänjer vi och töjer allt mer på gränserna. Fler och fler kör medvetet mot rött ljus. Tempot och hastigheten på vägarna ökar. Allt för många kör för fort och bryter mot hastighetsbegränsningarna. Väl medvetna om att risken för att åka fast är liten. Och det är inte bara på de stora, breda vägarna man kör för fort. Även i tätbebyggelse trissas farterna upp. Enligt polisen är det till och med mycket få bilister som respekterar 30-kilometers skyltar vid skolor och barndaghem. Och åker någon fast för fortkörning så har nästan alltid en förklaring eller ursäkt. Det är löjligt att det är 30 nu. Alla ungarna är ju inne i skolan. Det är ju inga ute och springer på gatan. Men är det 30 så är det 30, vet du. Fler och fler tycks skaffa sig egna regler i trafiken. Att till exempel använda blinkers när man ska svänga är tydligen onödigt, tycker många. Det går ju bra att svänga ändå. Och inte behöver man bry sig om att det skulle underlätta för de andra trafikanterna. Umgänget i trafiken blir allt tuffare och tuffare. Stopplikt sen är i många fall onödigt, tycks det. Inte minst om det är glest med bilar. Då är det ju löjligt att stanna. Det måste man kunna avgöra från fall till fall, tycks allt fler resonera. Och när allt mer tätnande trafik i storstäderna gör att man måste tränga sig fram, vara fräck och ta för sig i trafiken, det måste man ju, annars kommer man inte fram. Det fick man ju lära sig redan i skolan. Ja, visst fick man det. Och visst är det här illa ut? Jo då, vi bilister är långt ifrån ensamma om att synda i trafiken. Nej. Många har lagt sig till med sina egna trafikregler och uppfattningar om hur man beter sig i trafiken. Och allt det här resulterar i olyckor. Och i bästa fall bara irritation. Hur fan kör du egentligen? Va? Ja, kör du? Kör du själv förresten, va? Jag kommer ju från höger här. Höger, vilket jävla snack! Varje dag när vi slår upp på tidningen kan vi läsa om alla olyckor i trafiken. Men vi bläddrar ofta förbi. Det här rör inte mig. Och vi tänker inte på allt det personliga lidande och det stora kostnader för samhället som finns bakom de små notiserna. Nu ropar allt fler på mer poliser, flera förbud och hårdare straff. Och visst kan det hjälpa och ge punktvisa resultat. Man kanske får fast en och annan fartsyndare som har lite otur. Men man kan ju inte sätta fast alla som kör för fort, för det får samhället aldrig resurser till. Och det vet man om. Sen finns det ju marginaler. Man behöver ju inte köra så fort hela tiden så att man riskerar att bli av med körkortet om man skulle ha oturen att bli upptäckt av polisen och stoppa. Och det verkar som alla accepterat att man ska köra för fort, hänga med i tempot. Håller man laglig fart proppar man ju till i trafiken och blir en trafikfara, menar en del. Fast det är inte så bra att farterna drivs upp så här, är de flesta överens om. Det blir så otäcka olyckor, på små vägar alltså. Men om det är bra vägar, då är det inte så farligt att köra fort. Där händer inget. Och så här tycks många av oss resonera, och därför talar man nu om att vi måste ändra beteende i trafiken. Vi måste ändra vår grundinställning, tänka om, och det måste ske snabbt.
Annars går det riktigt illa. Folk kör ju som dårar, ropar opinionsbildarna. Nu har vi nått en gräns, menar många. Nu måste vi försöka skärpa oss och bättre anpassa oss till verkligheten, ändra på våra felbeteenden i trafiken. Och det måste ske nu. Men att ändra på ett beteende, det gör man tydligen inte utan vidare. Som att från den ena dagen till den andra ändra lagar och förordningar. Det fungerar inte. Och politikernas övertro på att satsa pengar på dyrbara kampanjer för att snabbt ändra på trafikanternas felbeteende har visat sig vara verkningslösa. Att ändra på vårt beteende, det tar mycket lång tid. Det klarar man inte i en handvändning eller ens mellan två politiska val. För hur vi beter oss, det grundar sig på våra attityder. Vad är då attityd? Och vad är sen beteende? Varför beter vi oss till exempel i vissa trafiksituationer som vi gör? Och varför är det sen så svårt att ändra på vårt beteende, även när det visar sig vara fel? Låt oss försöka reda ut det här. Det finns faktiskt flera anledningar till att vi beter oss som vi gör här i livet, och alltså även i trafiken. Och en anledning är naturligtvis vad vi fått lära oss om hur vi ska handla i en viss situation. En annan betydelsefull faktor som styr vårt beteende är hur omgivningen runt om oss reagerar. Alltså det sociala trycket i form av människor runt oss. Det är bara 30. Familjemedlemmar och kompisar och så vidare. Hur de reagerar på vårt beteende. Vårt beteende styrs också av vilken övervakning samhället har. Hur effektiv den är och vilka påföljder ett felaktigt beteende får om det nu upptäcks. Och här är vi många gånger ögontjänare. Finns det ingen som vi upplever ser vårt beteende då ingen känner igen oss och övervakningen är ineffektiv, då kanske vi beter oss på ett visst sätt. Är vi däremot medvetna om att vi är iakttagna och riskerar obehagligheter genom vårt beteende, då anpassar vi vårt handlande till omgivningen och situationen just då. Vi tänker oss till exempel inte före i en kö. Däremot när vi upplever att vi inte är så iakttagna utan mer anonyma och avskärmade från omgivningen, som när vi sitter instängda och skyddade i vår bil och tror att ingen känner igen oss, då blir vårt beteende annorlunda. Då tränger vi oss gärna fräckt före andra bilister. Och vi låter kanske mer vår attityd inom att styra vårt beteende i trafiken. Vi blir kanske tuffare och fräckare och styrs av den inställning vi innerst inne har till omgivningen, regler och lagar. Ja, både attityder och beteenden, det är begrepp som vi ofta svänger oss med utan att kanske egentligen veta vad de innebär. Men en som vet det, det är Nils Petter Gregersen från VTI. Du forskar kring just de här frågorna. Kan du förklara för mig, vad är attityder och vad är beteende? Ja, attityder, de syns inte. Det är någonting som rör sig inne i våra huvuden. Kan du ge ett exempel? Ja, om vi tar exemplet hastighetsbegränsningar eller gärna trafikregler överhuvudtaget, så handlar det här om vilken inställning vi har till våra trafikregler, vad vi tänker om dem, hur bra vi tycker de är och en kombination av vilken nytta de har för oss ute i trafiken. Beteende då? Ja, beteende är hur vi sen översätter den här processen inne i huvudet till faktiska handlingar ute på vägen. Hur vi håller hastighetsbegränsningarna, hur vi följer de regler som finns. Och vår attityd, vårt förhållningssätt här i livet, byggs faktiskt upp av våra erfarenheter redan i vår uppväxttid. I hemmets miljö, kamratkretsen i skolan och sedermera när vi kommer ut i arbetslivet. Vår attityd här i livet grundläggs alltså redan i barnaåren. Den attityd som sen styr vårt beteende som vuxen och trafikant. Och ska vi förändra individens attityd så måste det ske tidigt här i livet. Sen är det faktiskt för sent eller i vilket fall mycket svårt. Men inte kan man väl se hur lilla Cecilia här som är 5 månader ska bli som bilist en gång i tiden. Nej, kanske inte redan nu. Men så fort ett barn börjar växa upp i sin miljö, får sin uppfostran, börjar påverkas av sin omgivning. Man måste vara fräck, annars kommer man ingenstans. Då grundläggs barnets attityd till omgivningen. Vi vuxna lär barnet våra egna värderingar. Du kör ju bussfilen. Ja, det gör ju alla. Och inställning till samhällets regler. Vårt beteende lägger grunden till barnets attityd, som i sin tur styr barnets beteende i framtiden. Ja, jag chansar. Ja, det är ju rött nästan här. Jag chansar. Men hur ska ett barn veta var gränsen går för vad man ska finna sig i och inte? Kan man inte frågasätta allt? Ska man inte alltid protestera och göra uppror? Finns det gränser för när man inte kan hävda sin rätt längre?
Hur är vi vuxna då idag? Vilket beteende har vi som ger barnet dess attityd? Vi föregår kanske inte alltid med ett gott exempel när vi är ute i trafiken till exempel. Det är ju inte så noga. Vilket natur sätter sina spår när lilla barnet sen växer upp och ensam ska röra sig i trafiken? Det är ju inte så noga, fick man ju lära sig. Och i lekis och fritids, där får man leva ut och ta för sig. Och fröknarna är snälla och griper bara in när det blir allt för bråkigt. En frihet som kanske sätter sina spår. Och i lekskolan försöker fröken lära barnen trafikvett. Och det är naturligtvis bra. Men hur blir det sen i skolan? Ja, många menar att trafikundervisningen där är dålig. Kanske rent av obefintlig. Kan det ha något samband med att unga körkortsinnehavare har svårt att anpassa sig sen i trafiken? Ja, det tror jag är ett mycket klart samband. Det har jag märkt därför att de sista åren jag hade trafikskolan, då var det mycket klart att eleverna, många elever, inte alla naturligtvis, var väldigt oförberedda. De hade mycket diffusa kunskaper om trafik. Kanske till och med så att man fick tala om att vi har högertrafik i Sverige nu. Betydligt tidigare, 15-20 år tillbaka sen, då var det en helt annan inställning och de var förberedda på ett annat sätt tycker jag då. Mm. Då var ju också trafikundervisningen schemalagd i skolan. Det är den inte idag. Nej, men det är det som måste ändras och äntligen så börjar det talas om det nu. Att det måste in ifrån början. Framförallt för att ifrån grunden få den rätta inställningen till trafik. Attitydpåverkan även där alltså. Mm. Knappast någon trafikutbildning alls i skolan alltså. Så det kanske inte är så undigt att man kan skönja vissa likheter. Barn lär sig tidigt här i livet av oss vuxna. Och hur beter vi oss vuxna när vi kör bil? När vi chansar vid rödljus? Eller visar aggressivitet i vår körning? Vilken attityd får det lilla barnet som åker med pappa eller mamma? Barn lär sig tidigt här i livet. Och hur går det sen om mamma som skjutsar till skolan inte bryr sig om stoppskylten? För hon tycker den är onödig och att hon har bråttom. Varför ska då inte Thomas göra likadant som mamma när han själv börjar cykla samma väg? Han har ju också bråttom. Och när man cyklar i trafiken så gäller tydligen speciella regler för cyklister. Eller i vilket fall verkar det mesta vara tillåtet för mamma. Och visst är det dumt att man inte får cykla så här. Man slipper ju cykla runt hela kvarteret. Och eftersom barn lär av de vuxnas beteende så blir det ju inte bättre än när den lilla Thomas i cykelbarnstolen sen börjar cykla själv och skapa sina egna regler. Själv börjar bestämma vad som gäller för honom som trafikant. Han slipper ju så många omvägar. Så när Thomas cyklade till skolan använde han sig av gångvägen trots att många tanter ropade förargat på honom. Du, här får du verkligen inte cykla. Men han tyckte det var bättre att cykla här än på bilvägen och det tyckte hans pappa också. Cykla där du, det är både säkrare och kortare väg. Och efter ett tag beslutade också samhället därför att tillåta cykling här. Det visade, tyckte Thomas, att han hade haft rätt. Men nu var han uppe i mopedåldern. Och han tyckte fortfarande det var mycket bättre att åka här trots mopedförbud. Och han fick rätt ännu en gång. För visst var det bättre att också mopederna satt trängas med bilarna ute på vägen. Thomas bröt alltså mot trafikregler som var ologiska och felaktiga enligt honom. Han upplevde att han gjorde rätt som han gjorde. Och att en del förbud i trafiken kunde vara felaktiga. Det här gav Thomas en attityd som påverkade hans beteende när det var dags att ge sig ut som bilförare i trafiken. Rött ljus, ja det var ju inte så farligt att chansa mot och man vann ju så mycket tid på det. Och förbudsskyltar, de kunde ju vara felaktiga och betyda onödiga omvägar. Och hade man bråttom, då måste man chansa. Det gjorde ju alla andra och bråttom, det hade man ju jämt. För övrigt är det ju löjligt att ligga masa 90 på en bred fin väg. Ingen kan ju hända där. Och man måste ju hänga med i tempot. Och det gäller att vara tuff i trafiken. Hålla på sin rätt. Eller vara lite fräck, annars kommer man ju inte fram. Det fick man ju lära sig redan i skolan. Det här var en stark förenklad förklaring till vårt beteende i trafiken. Ett beteende som vi använder trots att det skapar ett problem. Och i en allt tätare trafik så duger det inte att ha den här inställningen. Nej, kanske borde det vara lika självklart för oss bilister som piloterna inom flyget att följa uppsatta regler. För om alla ska göra sin egen tolkning, ja då väntar kaos. Nej, det får inte bli någon polsk riksdag i trafiken.
Alla måste följa de trafikregler som finns. Och vill vi ändra på något så måste vi försöka påverka beslutande på annat sätt än att bli farliga lagbrytare i trafiken. Och det gäller oss alla. Bilister, fotgängare, cyklister och mopedister. Och för att klara av det här måste vi börja redan med våra barn. Vi måste försöka lära dem en annan attityd från början här i livet. Vi ska naturligtvis inte tillbaka till det gamla auktoritära regelsamhället. Nej, med då försöka att lära ut hänsyn, omtanke om andra, att vi måste anpassa oss bättre till varandra. Få mer förståelse för att vi faktiskt är beroende av vår omgivning och att vi alla måste följa vissa regler, trots allt, för att få saker och ting att fungera här i livet. Och det gäller inte minst i trafiken. Och alla regler och förordningar i trafiken då? Är de verkligen anpassade till dagens ifrågasättande människor? Det verkar inte så. Ska vi då inte försöka ändra på det? Det får inte vara en skog av skyltar med stelbenta, onödiga förbud som ingen hinner uppfatta och som är till mer för att skydda samhället än trafikanterna. Vi måste kanske se över hela lagstiftningen. Ska samma regler gälla för alla trafikantgrupper? Kanske ska vi ha speciella regler för till exempel cyklister. Tillåta att de får cykla mot enkelriktat som här. Många gör redan nu, även när det inte är tillåtet. Och vi såg hur det gick med förbudet att gå mot röd gubbe. Ingen följde det, så nu har man tagit bort straffet. Men förbudet finns kvar. Får man eller får man inte? Hur är det? Ska man i teknikens tidevarv behöva stå och vänta så länge på grön gubbe, även när det är lite trafik? Det innebär ju att man tappar respekten för ett förbud som upplevs ologiskt och inbjuder till felbeteende. Ja, visst finns det trafikregler som rimmar illa med sunt förnuft, men sådana kan man ändra på. Fast hur är det då med våra attityder? Går det lika enkelt och lättvindigt att ändra dem också? Det påstår ju i varje fall en del politiker. Men de får inte medhålla av dig som jobbar med de här frågorna, Nils Petter. Nej, det finns inget recept på hur man kan göra det här. Ändra attityder i en handvändning. Hur lång tid tar det? Ja, nu finns det ju inte någon exakt tid att ange här. Men om vi ser exemplet att vi vill bygga upp attityder hos människor, då måste vi vara med redan från de är barn. Och då har vi många år att jobba fram till man är vuxen trafikant. Kan du ge något exempel där man har lyckats? Ja, attitydpåverkan generellt har vi ju flera positiva exempel. Framförallt inom området att använda skyddssystem, cykelhjälmar, bilbälten, bilbarnstolar, spädbarnstolar och så vidare. Men det finns ju också misslyckanden, till exempel Dämpa farten-kampanjen som kostade 6-7 miljoner kronor. Vad säger du om den? Ja, våra erfarenheter är ju tyvärr sådana att stora insatser runt om i världen för att påverka folks attityder och därigenom deras beteende ofta är effektlösa. Åtminstone små effekter att hämta där. Som dyrbara kampanjer är i stort sett meningslösa. Hur ska man då göra? Ja, det finns alternativa vägar. Det finns olika modeller, till exempel att gå in och jobba väldigt lokalt, geografiskt. Det är ju en idé som vi har börjat fundera över. Men att vara med barnen från där de är små och jobba genom skolan, genom att vara förälder och ha omsorg om sina barn i trafiken. Det är där vi bygger upp de bra attityderna. Vi som är vuxna då, är vi en förlorad generation ute i trafiken? Ja, det är klart att när vi pratar om attityder som har att göra med körstil, att följa regler, att följa hastigheter och att vara omtänksam i trafiken, då tror jag att då är det svårt att förändra våra attityder eftersom det här handlar om mer djupliggande psykologiska mekanismer. Vad ska man göra åt det då? Fler poliser? Ja, det är ju en modell kanske, men då påverkar vi alltså folks beteende tvångsmässigt. Och det är klart, det kan vara effektivt, men frågan är om det är önskvärt. Nej, övervakning löser inte alla problem. Och vi vuxna, vi är en förlorad generation i trafiken. Barnen, de lär vi attityder idag för att de ska överleva i trafiken på 2000-talet. Men vad ska vi göra för att få en ökad trafiksäkerhet nu, idag? Ja, kanske är det dags att på allvar diskutera reglerna och anpassa dem lite bättre till verkligheten. Eller vad ska vi göra? Hallå där, gillade du det här klippet och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag
och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan. Och adressen är alltså Trafikmagasinet Biltv med Per Stad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag.